3105 eller 3123 4104. Det beror på vad du läser. Vi skulle förenkla, så har vi a där. Vi har 4x, a där med 3x, a där med 6 och där med 2. Så vi kan bara addera de som är lika. Så har vi 4x där och 3x så har vi 7x. Och sen vi kan subtrahera de som adderar eller subtrahera de som inte är lika. Så 6 subtraherat med 2 är 4. Så vi tar det. Har vi 5a. Addera med 10, subtrahera med 3a, subtrahera med 9. Addera och subtrahera de som är lika, så har vi 5a där och 8a där. Nej, 3a där. Men det är negativt, så blir det 2a. Vill ni visa? Jag tror jag ska visa det. Blir så här, 5a, subtrahera med 3a, addera med 10, subtrahera med 9. Nu kanske det är lättare att se. Det blir 2a. Addera med 1. Så vi tittar på C. Så har vi 3x, subtraherar med 1, subtraherar med x, addera med 4. Så har vi 3x, subtraherar med x. Jag samlar dem som är lika, subtraherar med 1, addera med 4. När jag samlar dem så jag måste ta med deras tecken också. Alltså vi har negativ x där, så det måste vara negativ x där också. Negativ 1, det måste vara negativ 1 där också. Så har vi 2x, addera med 3, så negativ 1, addera med 4 är positiv 3. Vi tittar på det. Vi ser det. 6a, addera med 3, subtrahera med a, subtrahera med 8. Så har vi 6a, subtrahera med a. Är det subtraherar med a? Ja. Addera med 3, subtraherar med 8. Så 6a, subtraherar med a, det är 5a. Och sen har vi 3, subtraherar med 8, negativ.